God morgon och varmt välkomna till kökets middag. Idag ska jag bjuda på torsk med ugnsbakade rödbetor, pepparrot, brynt smör, citron och dill. En riktig klassiker. Och framförallt ska vi ha de här härligt goda primörrödbetorna som finns ute i butikerna just nu. Det här är en rätt som jag lätt skulle kunna bjuda mina vänner på till helgens middag till och med. Men den funkar jättebra så här på onsdagskvällen. Vi sätter igång med betorna nu, för de ska vi rosta i ugnen och det tar ganska lång tid faktiskt. Så in med dem på en gång. Rödbetorna här kommer vi rosta i ugnen och jag kommer börja med ganska hög värme för att sen sänka dem. Jag tycker det är väldigt gott att liksom överrosta rödbetor på det här sättet. Det är att man rostar på dem så man får karaktären av lite stekt smak. Och sen sänker vi värmen så att de liksom får lite pyspunka och torkar ur lite grann. Då får man liksom en annan karaktär, lite sötare, lite mer jordig sötma som är otroligt god. Sen kommer vi precis i slutet vända upp rödbetorna med brynt smör, citronsaft, schalottenlök. Så det nästan blir lite sallad och lite dressing runt omkring. Just kombinationen brynt smör, rödbetor och sen någon form av syra tycker jag är helt magiskt. Som jag brukar bjuda på ganska ofta faktiskt. Gnider vi in rödbetorna med lite olja och salt. Och så ska de in på 225 grader i 20 minuter. Sänker värmen till 150 och kör en halvtimme till. Under tiden rimmar vi torsken med lite salt och sen sätter vi igång potatisen som ska koka. Torrrimmar vi fisken lite grann. Det betyder att man saltar direkt på fisken, annars kan man rimma i en lag. Och varför rimmar man då fisken? Jo, det är för att få den lite fastare i konsistensen. Annars kan ju torsken bland annat liksom vara ganska känslig när man ska steka den i stekpannan och så vidare. Då kan det vara lite lättare att hantera när den är rimmad. Så får man in sältan på ett annat sätt också, en större fiskbit. Skivar vi upp lite schalottenlök i fina ringar. Och den kommer jag blanda tillsammans med rödbetorna ner i ett brynt smör. Och just brynt smör är en fantastiskt god sås som är otroligt enkelt att göra. Man gäller bara att ha koll på temperaturen. Och det här brynta smöret, det ska vi smaksätta med lite citron och dill. Vilket passar väldigt, väldigt bra tillsammans med just fisk. Men är det så att man kanske ska servera en kötträtt så kan man gå in på köket.se. Så tipsar jag om lite andra sätt att smaksätta det brynta smöret på. Torsken är inne, 150 grader i ugnen, ungefär 10 minuter. Ett bra sätt att veta när torsken är klar. Ta en potatissticka, känn på den. Det ska vara en liten kärna i mitten, då är den perfekt. Har man inte en potatissticka och har en termometer istället, så 40 grader innertemperatur, då är det dags att servera den. Nu ska jag göra det brynta smöret som rödbetorna kommer få svängas runt i. Och att bryna smör är inte svårt. Vi har en varm panna, en rejäl klick med smör. Och så ner med den i pannan och så vispar vi så att det skummar. Och när skummet börjar lägga sig, då är det perfekt. Då går de härliga ugnsbakade rödbetorna ner i brynta smöret. Och ska vi vända upp det här med schalottenlöken, citronsaft, citronskal. Och sen kommer vi vända upp det med dill precis i den här serveringen. Sen ska man ju skeda på både betor, smör, dill, citronjuice ovanpå själva fisken. Så att allting blir ett. Garnityr, sås och grönsak. Allt i samma panna. Potatissticka eller termometer är ett sätt att se att torsken är klar. Men ett annat sätt som kanske inte är lika säker men som är väldigt bra att liksom kolla också är att man drar av skinnet. När skinnet lossar väldigt lätt så är torsken oftast färdig också. Torsken är färdig. Helt fantastiskt god, underbar vardagsmiddag skulle jag säga, som känns nästan lite lyxig. Lagad de finaste råvarorna, fina primörrödbetor, fin torskrygg, brynt smör, citron, dill och så toppa med härlig pepparrot. Receptet hittar ni som vanligt på köket.se. Ha en bra dag.